Hei, det er jeg, Hun Solmonsson, som eier og driver Sweden China Business Center AB, et företag som bygger enklare, effektivare och lönsammare affärsvägar mellan Sverige och Kina. Tack vare mina framgångar utsågs jag 2010 till årets nybyggare i Blekinge, och hemligheten bakom detta ligger i mitt breda kontaktnät i Kina som är avgörande när jag hjälper er att göra goda affärer. Jag har kunskap från 10 års erfarenhet i Kina av export- och containertransportbransch samt utbildning i internationell ekonomi. Detta tillsammans med 2 tidigare chefpositioner och en historia av egen företagande gör mig till en framgångsrik entreprenör. Jag har hjälpt till med affärsförhandling och avtal, genomfört tolkning, översättning och kinesiska utbildning. Jag har också gjort en föreläsning om att göra affär med Kina. Något att nämna är att jag ensam har skaffat ett exportprojekt på över 500 miljoner till ett litet svenskt bolag. Så att göra affär med Kina är inte alls lika svårt och dyrt som de flesta svenskar tror. Det gäller bara att anlita rätt person och placeras ihop med ett rätt företag i Kina. Alla som har frågor om Kina känner på att kontakta mig. Nu för tiden ser jag mig själv mer som en svensk än en kines. Men min flitighet, effektivitet och livlighet har jag tagit med mig från mitt kinesiska arv och levererar gratis till er tillsammans med mina tjänster. Välkommen till Sweden China Business Center AB. Vi bygger broen mellan Sverige och Kina. 欢迎来到瑞典中国商务中心有限公司，商务之桥，成功之门。